Först ska du få lära dig hur du själv kan göra dina egna ringar. Börja med att böja till ena änden av tråden med hjälp av din plattång, ett par 3-4 cm. Böj den 90 grader ut åt höger. Placera den vinklade biten av tråden mellan mandrellen och chucken på borrmaskinen och tryck in den så långt du kan. Detta ska förhindra att tråden annars bara glider runt. Försäkra dig om att borrmaskinen snurrar mot dig så att tråden matas på mandrellen uppifrån. Håll tråden mellan fingrarna och tryck försiktigt in startknappen så att mandrellen rör sig långsamt runt. Det är viktigt att få det så tätt som möjligt där tråden rullas upp, så kör inte på för fort innan du har blivit van. Var hela tiden noga med att få spiralen så tät som möjligt, då får du en hård och lättarbetad spiral sen när du ska såga upp den till ringar. Fortsätt att regla upp så mycket som du behöver eller tills regeln tar slut. När du kommer till slutet av regeln är det viktigt att du inte direkt klipper av tråden. Detta på grund av att tråden nu ligger så hårt spänd och kommer att fjädra tillbaka med stor kraft, vilket kan orsaka rivsår på fingrar och händer. Spola istället tillbaka åt andra hållet med borrmaskinen tills du känner att spiralen lossar lätt.